Allsvenska fotbollslaget AIKs målvakt Ivan Turina har avlidit, 32 år gammal. How could he die? How he couldn't awake in the morning? You know, he wasn't sick, he wasn't ill, nothing. Ivan Turina var målvakt i Kroatiens landslag och har spelat i AIK sedan 2010. Senka blir ju lämnad med väldigt mycket frågor och väldigt få svar. My name is Senka Turina and I was married to Ivan for 6 years. AIK har bekräftat dödsfallet för Radiosporten. Så sent som i februari skrev han på ett nytt kontrakt med AIK som skulle gälla fram till 2016. He was the one of the best person that I ever met. Sorry, my friend, it's hot day today. I know Ivan from the beginning and when he started to training here. Man visste inte riktigt vad som skulle hända. Åh, herregud. Sorry.